Hejsan mina älsklingar och välkommen tillbaka till en ny video. Idag kommer det en lite mer åt heminredningsvideo har jag tänkt. För att jag var ju på Dollarstore för ett tag sedan. Och då så köpte jag ju lite höstgrejer, lite höstinredning och så. Så jag sa ju i den videon att jag skulle filma lite när jag gör i ordning i mitt rum. Så att jag tänkte att jag skulle göra det idag. Och så får ni hänga med på ett litet hörn där. Och kolla lite hur det blir helt enkelt med resultatet och så. Men det jag har köpt har jag lagt på golvet. Så det är här just nu. Och då var ju drömfångare, lite vasar, blommor, tofflor. Ja, lite allt möjligt. Så jag ska bara sätta upp mitt stativ nu. Så att jag kan sätta er plant så att ni ser liksom. Hade vi ju den här svarta drömfångaren. Den här jättefina. Alltså ser ni vad fin den här är? Alltså jag älskar den. Då är det ju så här att jag har en vit sen innan. Där. Och då har jag tänkt att jag vill ha en svart istället för en vit. För att jag tycker, oj gud förlåt. Jag tycker att den vita smälter in lite för mycket i väggen. Så att jag tänker att vi köper den här svarta. Ska bara ta bort den här. Ska bara ta bort den här lappen också. Och som ni ser är den jättefin med, men den smälter in lite för mycket tycker jag. Ja, här ser ni ju skillnaden. Alltså så snyggt, tycker ni inte det? Jag tyckte att det blev skitbra. Nej. Gud vad liten den ser ut. Den är inte så liten. Det är ju fischer på den här kameran så att den ser ju jätteliten ut. Men den är inte så liten. Vad tycker ni om min nalle förresten? Jag fick den av min pojkvän typ 2015 kanske det var. Och jag har kvar den än. Jag tycker den är så mysig. Så. Visst blev det bra? Mm. Vi kör på den där, det blev lite bättre. Så kanske jag tar tillbaka den vita sen mot sommaren. Oliver har ringt, så jag ska bara ringa honom. Jag hade 2 missade samtal. Hej. Nu har vi drömfångaren uppe och nästa grej är ett par tofflor. Alltså ser ni hur mysiga de här är? Alltså de är så gosiga. Så att, för att innan har jag haft såna här. Och det är ju så här mjuka strumpor typ. Det här är ju mer tofflor. Så att jag vill ha tofflor och inte strumpor. Utan sådana som är lite hårdare material under helt enkelt. Så här nere på golvet. Här. Så har jag mina tofflor. Jag brukar alltid ha mina tofflor. Jag ska ju självklart ta bort lappar och sånt först. För det här vill jag ju inte ha i skon. Och så har jag inte testat dem ordentligt heller. För det gjorde jag typ inte i butiken. Så det ska jag göra nu. Aj. Sen tänker jag att jag inte ska ha strumpor i. Eller det kanske man ska ha. Vad fult, men fy så skönt. Ja. Det här blir bra. De här ska jag mysa hela vintern och hösten. Okej, så nu har jag blommorna och krukorna kvar. Och då har vi den. Fast jag tror faktiskt att jag börjar med den här svarta. Jag behöver inte ha prislappen kvar. Alltså den kostar 20 kronor. Det är helt sjukt hur billigt. Åh ja, det här är satisfying om det funkar nu.
Yes! Och den är... Kolla vad fin den blev. Nu har jag ju lite blommor att välja på. Men det är ju de här. Det blir finast, va? Tänker jag. Med den färgen. Eller om man har svart. Vad tycker ni? Ni får jättegärna rösta i kommentarerna vilken ni tycker blir bäst. Svart eller vinröd. Men jag tänker att vi börjar lite så får vi se. Men kommer självklart kolla på era kommentarer. Tycker ni att andra blir snyggare så kommer jag byta om det är fel. Fan vad mycket lappar det ska vara på allting. Jag tror att jag kommer att testa att ta den vinröda först. Så får vi se. Nu undrar ni ju säkert vad jag ska ha de här. Och då har jag tänkt att jag ska ha dem i fönstret. Nu är det jättesolljus men jag hoppas att ni ser ändå. Så, här i mitt fönster. Nu är solen just det jag ska visa, men här har jag en vas. Med typ liljor och lite sånt. Och det tycker jag är lite väl somrigt. Så jag har tänkt att jag ska sätta den svarta vasen där i fönstret med de här blommorna. Så vi provar. Båda var lite för långa, tycker jag. Väldigt mycket för långa. Här kunde man dra av en sån här som var fast med lim. Jag tror att den är för lång ändå, men jag kan testa. Den är för lång. Den måste mycket längre ner. Hallå! Fan! Just nu. Jag tänkte säga så ska det vara, men nu så släppte den. Nu ska vi kolla om den är bättre. Fan vad tidskrävande. Jag har inte riktigt tålamod för det här, känner jag. Varför kan de inte bara stå upp rakt? Ja, vi syns när jag har fixat till det här. För det här kommer ta åratal. Okej, nu tror jag att jag fick till det. Jag tror att det blir bra. Det blev så här. Med den blomman och den lila. Och så svarta vasen där. Jag tror att det blir rätt bra faktiskt. Men som sagt så får ni jättegärna skriva om vi ska ha svart eller om vi ska ha lila. För svart kan faktiskt vara lika snyggt med. Nu har vi en grej kvar. Och det är ju den här vasen. Den här gröna. Som... Jag har ju två stycken färgade eukalyptus kvar. Den svarta och den. Så jag har väl tänkt att jag ska sätta dem i den vasen. På något vänster. Det blir ju spännande. Det kommer vi till sen. För nu ska vi röja undan här lite. För att här på skrivbordet så har jag väl tänkt att jag ska ha den någonstans. Så länge. Jag har inte riktigt plats. Med den. Egentligen. Men jag tyckte att den var så fin när jag såg den så jag ville ha den ändå. Det brukar ju vara så. Jag tror jag rullar ner nu för att det... Fast jag tror inte det kanske är en jättebra idé när jag har de här blommorna. Trillar den nu så skriker jag. Nu ser ni nog blomman lite bättre tror jag. Så här är den. Det blir väl tjusigt. Så skrivbordet var det ja. Och det ser ut som skit här just nu. Här har jag mitt datafodral som inte ska vara där. Lite proteinpulver. Vet jag inte varför jag har. Ett gammalt pass. Alla de här pinnarna som jag klippte av. Som jag kan ta bort. Okej, nu kan det bli konstigt här. Men nu har jag ställt den här. Och jag ska bara testa lite nu och se hur det blir. För här är mitt skrivbord där jag sitter och målar och skriver och har alla mina papper och sminkar mig allt möjligt. Så jag ska testa och ha
dem där. Det kan bli too much eftersom att jag har en lampa där. Men vi testar, ska vi se. Och då hade jag ju de här. Som jag typ har sagt 50 gånger. Och de här antar jag ju också att jag måste korta ner väldigt mycket. Eftersom att jag behövde korta ner den så mycket i den svarta vasen där. Det blev ju inte så bra. Det här såg ju lite konstigt ut. Jag fattar inte varför jag överhuvudtaget köpte den här vasen. Men den var så fin och jag såg det framför mig när jag bor här, eller när jag flyttade hemifrån sen, och så har jag liksom ställt den på ett bord vid soffan och så har jag lite eukalyptus i och... Ja, så har jag inte riktigt just nu. Så att nu vet jag inte riktigt hur jag ska göra med den. Jag tänkte att det skulle bli fint så. Men det här blir liksom alldeles too much. Det ser bara konstigt ut att ha den där. Jaha. Vi får nog faktiskt göra så här att... Vänta. Nu bara pling. Så här. Glödlampa fick jag över huvudet. Jag har ju den här. Gamla. Och här har jag ju en vas. De är jättesmal och jättelång. Så jag tänker om man kanske kan ta eukalyptusen i den. Men nu har jag klippt av dem i och för sig. Alltså det ser ju lite konstigt ut om man kollar längst ner. För då slutar de där. Men det var ju lite fint att ha dem där. Nu ställer jag ju den på mitt natthusbord. Här. Bara den svänger snett. Varför är den så sned? Nu ser det lite stökigt ut här vid mitt skrivbord. Men om den står där då? Det blir väl inte så dumt. Det var ju rätt fint faktiskt. Ja. Och här sover jag ju. Så att nej, vi kör faktiskt på det här. Det här blev super. Okej, så en liten förklaring nu då är ju att den här kommer jag nog inte kunna ha här inne just nu. Utan den här får jag nog planera lite mer med vad jag ska ha. Annars så lägger jag ju den bara i mina flyttkartonger som jag ska ha med mig när jag flyttar sen. Så att så får det bli. Så att det första vi gjorde var ju att jag hängde upp drömfångaren över min säng. Och det är ju här. Och jag tycker att det blir så himla mycket bättre än den här vita. Så att det blev jättebra. Det blev jag supernöjd med. Efter den så sätter vi upp mina tofflor och sätter dem på rätt plats. Så nu står de där och jag kan använda dem rejält nu när det blir kallt. För jag är alltid sån att jag får jättekalla fötter och jag fryser väldigt mycket. Och sen efter dem så sätter vi upp den här i fönstret. Den svarta vasen och blommorna där. Och det blir faktiskt också jättebra när jag väl fick till den. Och sen sist men inte minst så sätter vi upp de här bredvid min säng. Så att det var lite stress, små pyssel, höst grejer som jag fick med. Nu är det väl bara att ändra om lite garderober, plocka undan. Ja, alltså rätt mycket sommarkläder tänker jag. För det brukar jag alltid göra när jag... Aj, mina ben. När hösten kommer så brukar jag alltid göra så att jag tar fram lite mer tjocka tröjor och så. Så jag har tillgång till dem fort. Jag har så ont i bena. Det var därför jag sa det innan. För jag har tränat ben typ igår eller vad det var. Och jag har sån träningsverk. Så att det, jag hatar det. Men ja, jag gymmar med Oliver nu. Men det är faktiskt väldigt bra. För att jag behöver det i mitt arbete. Jag har fortfarande inte berättat vad det är jag håller på med. Men jag kan säga att jag behöver träna för att jobba med det jag gör. Men jag ska fixa den här mukbangen så fort som möjligt. Men det var väl helt enkelt den här videon. När ni fick hänga med på lite inredning, lite... ombyte av lite sommargrejer till höstgrejer. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon på idéer. Jag brukar ju göra den här typen av video runt jul. När jag börjar julpynta i mitt rum. Och det tänker jag väl att jag ska göra i år igen. Så att det hoppas jag att ni är taggade på. Men nu så tänkte jag avsluta den här videon. Så vi syns helt enkelt i nästa. Hej då!